Sista dagen och dags för semester och vi ska göra den årliga tränarintervjun. Läget, Mats? Det är bra, mycket bra. Vad ska du göra i sommar? Ja, jag ska väl köra några tävlingar, lite race-tävlingar. Sen ska jag väl vara uppe i Dalarna där, några veckor där. Sen kommer jag vara ner i Malmö här och förbereda inför 4 augusti när vi återsamlas igen. Vad är det du ska förbereda rent konkret då? Det är starten här på träningarna. Går på is 4 augusti då. Lägga upp, man delar upp veckorna lite grann, vad som prioriteras vecka 1, vecka 2, vecka 3, vecka 4 fram till någon vecka innan. Sen kör man en liten generalrepetition och spetsar till träningarna alldeles innan seriestart. Är det någonting som ni kommer gå på direkt här nu som du vet att det här ska vi börja träna på direkt? Vi kommer ungefär samma upplägg som förra säsongen, att vi startar med spelet utan puck och försvarszon och positioner där som är det viktigaste där, tycker vi då. Sen så när det känns att det börjar sitta ordentligt så kommer vi gå på mer anfallsspel, även om det ligger med det här, men vi prioriterar då spelet utan puck, vinna tillbaks pucken så snabbt som möjligt i olika zoner, också då i positionerna i egen zon. Påverkade Malmö mycket att de har ändrat lite i de olika storlekarna på zoner och så vidare? Det kommer nog påverka alla lag, men jag tror både jag och Björn diskuterar här. Jag tycker vi ser att det är positivt för Malmö, framförallt i powerplay, när vi tycker att vi har väldigt skickliga spelare. Vi har de skickligaste spelarna powerplay. Att det blir svårare för motståndarna då, i och med att vi har så mycket skickliga spelande spelare. Sen plus att vi har fått in lite mer rightare, lite mer spets då, så vi ser mycket fördelar. Ni ser rightare som spets alltså? Oftast är ju rightare lite aviga och snipers. Så vi har ett bättre utbud i år än förra säsongen i och med att vi har flera rightare. Så det finns mer möjligheter. Hur ser du på sommarträningen som har varit här nere? Hur har trycket varit bland killarna i laget? Sommarträningen fram till idag här och även nu, de har fått egna program med som semester, men det har varit riktigt bra. Det är ett helt annat tryck. De som har varit kvar från förra året, och vi har stegrat träningen, vi har lagt till mer pass i veckan och även ökat kilon och repetitionerna, så det känns riktigt bra och det ser riktigt bra ut. Plus då de nyförvärven som har kommit in, många som kommer från SHL-lag som har tillfört då det de har haft från sina SHL-lag. Hur mycket har nyförvärven varit här egentligen? Det är lite olika. En del har varit här hela tiden, en del har inte hunnit komma på plats av olika anledningar, och kanadensarna har inte varit här då. Romano var här i början en vecka här och körde då, men annars har det varit här de flesta. Vem har stuckit ut mest då? Av nyförvärven eller? Ja, både nyförvärv och av de befintliga. Ja, det som är roligt att se är att Hettan tar ju steg fortfarande här och riktigt kul. Och sen tycker man Jon Knuts här och ser riktigt vältränad ut. Så det skulle bli kul att följa han. Sen, även om Fredrik Storm var med och spelade VM här, så ser man på honom att han har skött träningen i år och liksom det kommer nu, resultaten kommer nu av de här två somrarna han har haft här. Så han tror jag kommer att slå igenom riktigt här och orka hela säsongen. Du och Björn går in på ert andra år. Är det någon fördel att ni har varit tillsammans tidigare så att ni liksom kommer på plats direkt så att säga när isen börjar? Absolut är det en fördel. Nu känner vi varandra mer. Vi behöver inte ta upp en massa saker, utan det kommer mer självmant på hur vi tänker och hur vi vill göra. Och så det är absolut en fördel. Hur är fördelningen mellan er på själva isträningarna? För jag har sett att Björn, han leder rätt mycket och att han håller rätt mycket övningar och visar med pennan och mot spelarna och så vidare. Hur funkar det mellan er där? Vi har ju så att Björn och Andreas Adelöv assisterar i hand och mer i spelet utan puck, och då är försvarszon.
Sen är det jag då som har Jesper Mattsson med mig och som assisterar mig lite med spelet med puck. När vi vinner puck, anfallszon och powerplay, så har de boxplay då, även om vi går in på varandras områden mer och mer. Men så satte vi upp fördelningen förra året direkt från början. Sen blir det ju att man växer in mer, som du säger, man lär känna varandra. Vi fyra lär känna varandra mer, kommer med tips åt varandra. Jag har ju spelat back, jag kan kanske komma med mer individuella tips åt backarna då. Men själva systemet är då liksom Björn och Harlöf som ansvarar mer för det. Så är fördelningen då. Hardelöf och Mattsson, de har ju också varit här ett år. Det är ju en väldig kontinuitet på allting. Och Freddy är kvar på fysbiten och så vidare. Det måste ju vara en oerhörd trygghet. Ja, det är bara positivt här. Och det som du säger, det viktigaste är när man börjar lära känna varandra och få chansen att jobba ihop en liten längre tid. Man kommer ju varandra in på livet mer och mer ju mer man känner varandra. Så det känns jättebra. Du hycklar ju inte alls med målsättningen inför kommande säsong. Känner du någon press eller? Det är sant att säga, jag hycklar ingenting med det. Och ingen gör den här föreningen nu. Vi ska ta steget upp. Håller man på med idrott så lever man med press. Och det måste man kunna lära sig att leva. Sen kan man skydda sig och säga jag har blivit topp tre så är vi bra. Men vi vill vinna serien. Vi vill vinna bäst av fem matcher. Vi vill gå upp så fort som möjligt. Börjar man prata om det direkt, det sa vi direkt på första samlingen här till spelarna, vi kommer att gå ut till media överallt att vi ska gå upp i år, och då blir det att spelarna tränar därefter, de vet vad som gäller. Sen press, då kan man inte spela under press, då ska man kanske göra något annat där. Men för att släppa den där pressen så tror jag att det är bra att man går ut och säger det här vill vi göra. Vi har kapacitet för det. Vi har ett bra lag, vi har bra ledarteam, vi har en bra organisation. Vi har en bra arena, vi har bra fans, allting är bra. Och det är bara att gå ut och ta det och göra det. Det blir ingen risk att man tappar någon form av ödmjukhet när man sätter så liksom att nu ska vi gå upp, för att det har kanske inte varit så bra historiskt sett här i Malmö. Nej, jag vet ju inte hur de har gjort, på vilket sätt de har sagt och vilka hur det har sett ut i föreningen. Jag vet ju lite grann, men hur de har jobbat in i cirkeln tidigare. Men som det känns nu så har vi en trygghet i gruppen, i laget här nere, och att vi kan göra det. Är du rädd för att få sparken? Skulle jag vara rädd för att få sparken så skulle jag inte heller hålla på med det. Då kan jag också söka med annat jobb. Det tillhör ganska mycket det här. Men det är ingenting jag tänker på eller någonting. Utan nu ställer du frågan så jag visste inte. Jaha, det var en intressant fråga. Ja. Den kom från en sportchef här uppe som ville sätta dig lite på pottkanten här. Ja. Hur ser du på spelartruppen då? På de spelarna du har fått in, om vi kan gå igenom dem lite. Jonas Gunnarsson, hur ser du på honom som målvakt? Jag ser han som en riktigt bra målvakt som inte fick chansen i HV på grund av hierarkin. Jag vet att han var starkast av målvakterna där på försäsongen, och sen så blev det lite hierarki där, och så det skulle bli jättekul här att se han. Är det inte hierarki här också, utan det de tävlar på samma villkor här direkt från start? Hur ser du på Pontus i mål då? Han gjorde en ganska okej säsong, jättebra emellanåt, men också lite djupa dalar som jag ser det. Det jag har känt nu Pontus är att han, ju större tävling han får mot sig, mot en till målvakt, ju bättre blir han. Då växer han med uppgiften och då tävlar han hårdare. Så det kommer ju att gynna det också. Och det märkte vi förra säsongen när Robin Rahm kom in. Då har jag aldrig sett Pontus så bra som han var då under en lång period. Blev det för mycket hattande med målvakterna i kvalserien? Jag tycker inte det, utan vi hade en bra plan där som vi hade gått igenom och diskuterat även med målvakterna här. Sen, den som står måste ju ta chansen också. Och sen så blev det inte riktigt, men det är inte bara målvakterna det blev, utan det blev ju hela, tycker jag, våran producerande spelare levde inte upp som de gjorde under serien.
vi fick mer skott emot oss, det blev svårare för målvakterna, så det var en kombination av allting där, tycker jag. På backsidan så har ni värvat in Nils Andersson, kanske en av allsvenskans bästa backar. Hur ser du på det? Ja, han är den bästa backen i med spelet, puck, powerplay och även 5-5 uppspelen, puckskicklig back, och det är en av anledningarna där, som jag sa, där med powerplay med större zoner, att vi även handlar uppe på blå. Vem ser du honom som en potentiell backpartner? Ja, det finns många alternativ där, men han kanske behöver någon som är starkare defensivt, som kanske inte som Liffiton, som vet hur man agerar i egen zon. Han har mycket puck i egen zon i uppbyggnadsfasen, och vinna pucken där och så sköta det. Är du nöjd med att behålla Liffiton som en form av polis i laget? Är det en trygghet för spelarna? Ja, jag är mycket nöjd, och det var jag på Patrik tidigt om, och att du ville behålla han. För han betyder mycket på isen, naturligtvis för motståndarna, för de egna spelarna, men också i omklädningsrummet. Riktigt professionell, tränar mycket före, förbereder sig före träningarna, efter träningarna, före matcher, efter matcher. Visar de yngre hur man agerar som proffs. Stefan Varg har kommit in också som en defensiv back. Hur ser du på honom? Eller mer allround kanske? Ja, han har ett bra skott och kanske inte heller fick chansen där i Skellefteå. Jag vet inte anledningen till det, men han var på, tittade jag och Patrik på redan för 2 år sedan och försökte få, men då gick han till USA. Pondus, han har stor pondus, lyser om han, stort självförtroende, kraftfull back. Det är lite sån min speltyp också, som jag gillar, och det behövs för att de här spelskickliga ska få chansen att lyckas med sitt, så måste de ha lite andra typer av spelare i laget. Som jag förstår det, lite humörhöjare i omklädningsrummet tar ganska stor plats i gruppen också. Ja, jag menar pondus tar för sig och humörhöjare, om man kallar det, men Jeremias Augustin har också kommit in, defensiv back där också. Ja, skicklig en mot en, jobbig att möta, väldigt rörlig på skridskorna, gör inte så mycket väsen av sig, men gör det han ska. Jens Olsson är kvar. Jag kanske skulle säga att det är allsvenskans bästa back. Vad säger du om det? Han, när han spelar på den nivån, när han vill vara allsvenskans bästa back, då är han det. Då är han absolut allsvenskans bästa back. Varför? Därför han är allround, han är bra på allting. Han är bra med spelet utan puck, han är rörlig, han är stark i kroppen, en av de mest tränade. När han får pucken, när han sätter i skären, då kan han från vem som helst med pucken och kan vara genombrott. Spelskicklig, bra spelsinne, så han har allt. Sen gäller det att han ska göra det match efter match i 52 omgångar plus 5 matcher till kanske. Skulle Jens kunna vara den spelaren även i SHL, om ni nu tar klivet upp, som är den här stora ledande backen i laget? Ja, det kan han vara. Absolut. Tobbe Eriksson, har ni ju satt ni ner som back i kvalserien. Var det bra att han fick de matcherna nu när han ska gå på det, så att säga, på riktigt? Ja, han hade ju spelat back innan också, vet jag. Så det är väl klart han är ju mer inställd mentalt nu på det här, att han ska börja där och tränat bra sommar på det. Så nu vet han om vad han ska göra. Rasmus Andersson tillhörde ju truppen ett kort tag här, men nu pekar allt på att han kommer att spela i Kanada. Hur ser du på att han lämnar för Kanada? Det är ett val han gör, och det är bara att önska han lycka till. Det är en jättetalang. Jag hade önskat att sätta han kvar här, men nu har han valt det här, så då är det ju så jag önskar han lycka till det. Men någonstans har ni ju ändå räknat med att han kanske skulle göra den här flytten. Ja, det har ju funnits i diskussioner, det vet jag ju om, men det har inte varit eller är något definitivt än, men det ser väl så ut.
Ni har ju två yngre backar här, Johan Ivarsson och Mats Larsen. Ser du dem, Mats har varit inne och spelat lite redan, ser du dem som att de ska kunna fylla ut laget lite och kunna spela ett par minuter varje match? Absolut, det är därför de är med här. Och som jag sa, Mats har spelat innan, Ivarsson har tränat med oss förra året. Han har växt till sig, tycker jag, nu under sommaren här. Och sen är det upp till dem att ta för sig mer. Och det tror jag de kommer att göra, för nu känner de att de är med i truppen mer. Så att de vågar släppa loss direkt. Det är viktigt för de här unga, och det försöker vi påtala hela tiden. In och ta för er, sätt press på de här som tror att de har platserna där. Så både jag och Björn, vi vill ju ge unga chansen om de kan ta den och förtjäna det. Så det är ingen som ska känna sig säker på det på sina platser. Hur orolig är ni för Björn Karlsson skada? Nu träffade han igår, och på mycket länge så såg jag att ögonen lyste lite grann, och liksom han såg piggar ut, och det var roligt att se han igår. Och han sa själv att det var kändes lite bättre, men ändå så att det kommer. Men det är omöjligt för mig att spekulera, men det var i alla fall ett steg i rätt riktning igår när jag pratade med. Han var ju trots allt en av lagets främsta backar i höstas i alla fall. Det hade varit ett väldigt välkommet tillskott i laget, måste man ju ändå säga, om han nu kan spela. Absolut. Men när han kom hit och sen så fram till jul när det hände här, så var ju han topp två backar hos oss. Spelade mycket, orkade spela mycket. Saknade ni honom i kvalserien mycket? Ja, det tycker jag vi gjorde. Om han nu inte kan spela, så att ni måste ha en ersättare då, eller kan ni köra med de sex ni har plus Ivarsson och Mats Larsen? Från start så tycker jag inte vi behöver stressa in någonting här, utan att tycker vi ska ge Björn chansen här och få känna sig för riktigt och vänta in han. Jag tycker vi har så vi kan spela och starta serien med det vi har. Sen kan det bli så att vi får två skador på backarna, då kanske det ser lite tunt ut då, så då kanske vi måste agera. Ni hade ju Filip Winlott inne från Panton förra året. Ser du någon sån sak möjlig igen om ni skulle få två skador snabbt? För han har ju ändå spelat med laget tidigare. Ja, absolut, och det finns säkert några mer alternativ där också, men Winlott var med och så kan ju systemet lite grann, så det tror jag vi kommer att kunna lösa, så om det blir en sån akut, om det skulle hända så direkt. På anfallssidan, Joey Tinuti kvar, hur viktigt var det? Viktigt, han var ju den spelskickligaste centern, tycker jag, där. Och sen nu har han fått en kvalserie och vet hur det ser ut där också, så nu kommer han att vara beredd på vad som händer där. Men tror du att det kommer vara samma typ av matcher i de här fem matcherserierna, alternativt sju matcherserier då, som det har varit i kvalserien? Nej, det blir ju att man möter samma lag och man kommer ju att scouta varandra hårdare, och det är som att spela en SM-final eller semifinal där. Man bör kunna varandra när det blir samma lag hela tiden, så det kanske blir lite annorlunda. Men matchernas betydelse är av samma vikt, och det är det som jag menar, att han var med om en sån kvalserie, sen kommer det bli samma lag, och förmodligen så kommer det bli att det laget vi möter kommer försöka ta bort våran kanske kedja då, som ska producera. Sen har ju han då blev ju så i kvalserien nu, så nu är han van det spelet, menar jag lite grann. Han kommer samtidigt bli betydligt mer påpassad denna säsong jämfört med han var förra säsongen. Du ser ingen risk i det, eller han är så pass skicklig så att han ska kunna leverera på samma nivå igen? Ja, det tycker jag han ska kunna leverera på samma nivå. Nu har han gjort ett år här, och det är väl första gången han är i samma förening på länge, vad jag vet. Så han kommer hit, känner alla utom nyförvärven då, känner till tränarna och allting och vad som krävs av honom. Så jag tror han kan bli ännu bättre. Ser du honom i en kedja med sina transatlantpolare? Ja, absolut. En tanke som har slagit mig också. Just de här transatlanterna, Tony Romano, vad tycker du om den värvningen? Giftig spelare, och sen så också ödmjuk och professionell. Och de flesta av de här kanadensarna som kommer från de här andra ligorna i över där, när de kommer hit, de är mer professionella nu än vad de var tidigare, tycker jag.
De är vältränade direkt när de kommer och vill för sin egen karriär och även lagets karriär göra bra resultat. Vad kan Roman uträtta på isen? Det är ju en riktig tekniker. Absolut, och sen har han ett bra skott också, rightare och den bästa straffskytten i ligan var ju förra året. Även bättre än Tenut? Ja, Tenut var ju säker på sitt, men Romano hade ju lite olika varianter och lösningar. Och sen fick ni in Kendall McArdle här nu i slutet. Jag vet ju att ni tränare propagerar rätt hårt för honom, att ni verkligen ville ha honom. Varför vill ni ha honom? När vi mötte Västerås tyckte vi att han alltid var riktigt bra mot oss, och sen har ju vi scoutat han på olika håll. Jag har ju pratat mycket med Fagervall om han, hur han är i omklädningsrummet före och efter, och han plussar ju väldigt mycket för honom. Han lovade mig, vi känner varandra väl, jag och Fagervall, och han vet vi är ungefär likadana. Han sa till mig att du kommer inte att bli besviken, Mats. Så då vet jag vad det är för typ av spelare och vad det är jag får. Så, men sen just att han är kraftfull. Vi har ju rätt många skickliga, lite mindre. Vi har skridskoskickliga. Saknar kanske lite tyngd. Vi har ju Hetta, Nisse Bergström, Jon Knuts och några, Häggis. Men just, han gjorde ju mål mot oss. Jag tog första matchen i kvalserien här. Han gjorde 1-2 där från kanten. Han har ett bra skott. Han är tuff i powerplay. Det vi fick spela boxplay då, och flytta på väldigt bra, fiska upp puckar runt omkring när returer och stå i vägen. Så det kändes som att det var den typen av spelare vi sökte efter. Och vi fick den vi ville ha när vi hörde att han var tillgänglig. Mattias Persson gick på sitt sista år på sitt treårskontrakt här. Förra säsongen kände jag att han kanske hämmades lite av att han blev skadad på försäsongen och tappade en månad där. Kan han vara bättre från start i år? Ja, jag tycker han är mer vältränad, och sen tycker jag han har ju levt mycket på sin talang. Det är en extrem talang och haft lite fria roller i lagen tidigare. Nu blev han lite mer uppstyrd och kanske skadan spelade in där. Och han har ju tränat riktigt bra här och vet mer. Och han växte ju precis som första året jag var här. Då kom han ju ganska sent och sen öste han in poäng. Förra året kom han också lite senare och blev bättre och bättre. Sen, om man inte bara tittar på poäng, så gjorde han jättemycket nytta utan spelet, utan puck så att säga. Och sen så man inte ser poängen. Samtidigt ska man inte förvänta sig en hel del poäng från Mattias Persson. Det är ändå en lirare. Ja, absolut. Och det är det jag tror kommer att komma nu när han har fått ytterligare en sommar här. Och kom in i systemet mer. Och det han gjorde i slutet i januari, halva januari, februari, mars. Och sen tyckte jag han var riktigt bra kvalserien. En av de som lyfte sig. Jens Jakobs har kommit in. Jag ser honom som en för de två första kedjorna. Det gissar jag på att du gör också. Ja. Vi satt och tittade lite här när vi sätter ihop spelarna och tycker vi har alltså bra producerande kedjor i tre kedjor och nästan fyra kedjor. Så jag tycker vi är väl förberedda där. Sen om det andra eller tredje, det låter jag osagt. Hur ser du på Jens Jakobs då som spelare? Kvick, giftig. Jag känner han sen innan, långt innan där. Pratade om han tidigare också. Bra skott. Spelskicklig. Lite som Viksten. Fast Viksten... Han är spelskickligare än Viksten med pucken. Och även i powerplay så kan han hålla i. Och det han gjorde i kvalserien för Djurgården, så tycker jag att det är han som skjuter upp Djurgården egentligen. Jag tror han gjorde 7 mål och 3 assist. Någonting sånt där. Och det var ju ingen av dina spelare som var i närheten av den poängsumman i kvalserien. Nej. Så sen hade han lite svårt när han kom till Djurgården innan det lossnade. Men sen just när det gällde att vara som bäst, då var han som bäst. Vem ser du som centra i laget? Är det Jon Knut som kanske ska vara en potentiell center mellan de två? Ja, absolut. Jon Knuts och som det blir nu med Kendall, så kommer ju kanske Hetta här och starta som center också. Då. Mm. Hur ser du på Jon Knuts? Du sa ju innan att han ser väldigt vältränad ut. Men hur ser du på honom på isen?
han var ju lite publikfavorit där uppe i Leksand på grund av sitt spel, sitt uppoffrande spel, jobbig att möta. Hamnar ett litet fack i Leksand där, att han bara skulle vara den, men han har mer i sin bank, och det var därför han ville flytta och få utveckla den, och det kommer han få chansen till att utveckla här, för han är pucksäker och han vill vara med mer i speluppbyggnad och ha mer puck och inte bara åka och tackla, och det är det han kommer att utveckla här, och det finns det där. Ja, han är inte så himla gammal, så det måste ju finnas en hel del att utveckla i honom. Ja, och sen måste han få chansen att utveckla också. Då var det han kände att inte han fick där uppe i Leksand. Och skulle han vara kvar där, de ville ju ha kvar han. Men då hade han varit samma där, och då kände han ju att han har stått kvar där i samma och stampa lite på samma position. Hetta, så du ska eventuellt också då börja som center som ni känner nu. Hur är han som center, tycker du? Han är bra, han är ju skridsk och stark, och han är stark över puck. Vet hur man spelar i egen zon, och gjorde ju lite det redan här i vintras och gjorde det riktigt, riktigt bra. Så det är lite naturligt center över han, tycker jag redan. Han gjorde ganska mycket mål förra säsongen, men dock inga i kvalserien. Mår han också bra av att ha fått känna på kvalserien en säsong här? Absolut, och ja, det är nu det här året, nu hans tredje år här, som han måste, nu ska han ta steget, så är det bara. Spela med Storm igen eller? Ja, det är ju lätt det hans att göra så, men och det finns för möjlighet där, och så kanske Nisse Bergström har ju också där, de har ju spelat ihop innan han har hettar och så. Men ser ju lite roligt ut nu så här på förhand. Hur ser du på Nisse Bergström då? Det är också, det är ett kraftpaket, men väldigt skridskoskicklig spelare. Hur ser du på honom? Ja, precis det du säger, skridskoskicklig och stark. Fysiskt jobbig att möta. Så där har vi fått den här blandningen, tycker vi nu då, med McArdle, Bergström, Hetta, Häggis. Ett par så här jobbiga spelare som inte är roligt för motståndarna har efter sig att möta upp där. Och det är det han kommer att vara. Jag kommer ihåg, vi mötte Timrå borta, och två spelare i vårt lag för kliva av varandra och tackla båda. Men det är en schysst spelare, eller? Ja, han är en schysst spelare, eller? Utan det är att han satte till den schyssta, ärliga tacklingen. Häggis gjorde ju en jättebra andra halva förra säsongen, tycker jag. Jobba stenhårt och var, som du sa, jobbig att möta. Hur ser du på hans roll i det här laget? Han kommer att växa. Vi har ju kört is här nu, som du vet, hela maj och hela juni. Två pass. Även haft mycket skridskoåkning naturligtvis, men även haft avslut. Han ser riktigt het ut nu på de här två månaderna. Ser ut som en NHL-spelare, rund miljon där ute. Så det ska bli kul. Han tar med sig det innan. Känner man så får man ju självförtroende. Så han kommer ju att börja med ett högt självförtroende här i augusti. Och han har köpt den rollen också, känns det som, och känner sig ganska bekväm med det också. Ja, det har han gjort, och även blivit lite boxplay-specialist. Men som det ser ut nu så har han är ju vältränad också, precis som alla andra. Men som det ser ut nu på de här två månaderna, maj-juni, så har ju hans skott blivit mycket bättre, och nu sitter de i målet också. Kan man utveckla honom till det han en gång var, till någon form av sniper liksom, som sätter dit dem? Ja, det kanske kommer. Det vet man aldrig. För det blev ju bara två mål förra säsongen och båda i tom kasse. Ja. Ja, han blev specialist på det. Det är tre forwards till i truppen. Om vi börjar med Niklas Jadeland, hur ser du på hans roll nästa säsong? Oerhört stort Malmöhjärta och slitstark. Jobbig att möta också, boxplay-specialist också, som köper sin roll där och gör allt. Vill allt det bästa för laget Malmö. Liksom mer att det går bra för Malmö än för han själv nästan. Och i och med att han tänker så blir han så väldigt lojal och ödmjuk mot sina uppgifter han får i laget. För att göra allt för att hjälpa laget och gå upp i SHL. Så det är en riktigt skön kille.
Samtidigt så har han ändå haft en hel del poäng i sig, i alla fall när han var i Oskarshamn. Är det någonting man kan få fram här, eller du ser honom som en ren rollspelare här? När han var i Oskarshamn hade vi mer friare roller. Det var lite överallt och det går ju ett tag där, men sen du ska ju ha fri roll på vissa nivåer på rätt tillfälle. Och sen så var väl han, nu är jag inte säker, du kanske kan rätta mig, den som gjorde mest mål i boxplay. Det kan ju mycket väl stämma. Alltså, så visst finns det där, han har ett bra skott också där. Men just ert boxplay där är ju intressant. Ni släppte ju faktiskt inte ett enda mål när ni själv spelade powerplay förra året. Det måste ju ändå vara ganska unikt, alltså att inte släppa till något mål där. Ja, men jag tror vi gjorde det i träningsmatchen. Jag tror vi bara två stycken. Sen så fick vi börja jobba med det här, så sen gick det bättre. Ja, det var ju nästan så att man skämtar. Åh, nu är det powerplay för man blir mål för de andra. För det hände ju inte bara i pantern-matchen. Men sen så bara stängdes det ner totalt i serien. Var det någonting ni aktivt jobbade med, eller? Ja, det blev ju så att vi fick lov att lyfta upp någon där, för att när det blir små marginaler, och det måste du spela på för att lyckas, att marginalerna, motståndarna blir bättre så marginalerna blir mindre. Så vi lyfte upp lite, ifall någonting händer på blå linjen ska vi kunna hinna kapta. Björn Svensson kom in som en form av joker förra året. Hur ser du på hans roll i laget då? Han kom in riktigt starkt i föreningen och jättebra. Jag tror han gjorde mål i första matchen också. Det 2-2 målet och Björklöven borta. Kraftfull och spelade stark över pucken. Sen försvann det lite mer efter julen där. Han blev lite lättare och lättare. Vad det berodde på vet jag inte. Vi pratade om det. Vi försökte lösa det. Sen har han också nu, när han kommer in så där, så kanske man inte hinner vara med från början. Och sen så nu har han varit med och tränat hela sommaren. Och jag tycker att han har gjort precis som alla andra, säger så om alla, men Björn har växt. Jag tror han har mått bra av att vara här nu och träna med laget. Ser mycket bekvämare ut här nere och jag tror han kommer att göra sin bästa säsong. Så du ser honom som en producerande spelare igen? Alltså, vad var det som hände i kvalsen då? Vi har ju sett att diskutera här och det, jag tror det finns ju många olika lösningar, men jag kan ju bara svara för det jag tror här, att jag tror att det var många, jag var helt säker på när kvalserien startade att vi går upp, för jag tyckte vi hade spelat så bra från jul och fram. Det kändes bra på alla positioner. Sen tror jag att när kvalserien verkligen börjar så är det spelarna som hade ledande roller och att spela sådana matcher när det blir press i den formen, att de har haft den rollen i andra lag. Och nu har de haft det, de som vi vill ha kvar är kvar. Och nu har de fått en erfarenhet av det, och sen har vi ju spetsat på det med SHL. Och det var det som vi pratade om lite tidigare. Du pratade om målvakterna, men jag tyckte liksom det var på alla ställen att vi fick mer skott emot oss än vi fått under hela tiden. Och det beror på, försökte vi också lista ut om inte vi ville offra mer, för allt höjs upp, det snäppas ju till och det är då man ska vara som bäst. Sen producerar vi inte lika mycket som vi gjorde och så släppte vi in mer mål än vad vi gjorde också. Så jag tror det är lite kombination och det bottnar nog i att det kanske saknas lite erfarenhet på de ledande spelarna i en sån serie. Det är så vi spekulerar och tänker lite. Det är en forward som kom in i truppen också som har ett A-lagskontrakt nu, är Joakim Rosdahl. Kan han slå igenom och få ett dunder genombrott då? Jag har precis haft ett samtal med han idag här innan juli, att det är oerhört viktig månad för han, även om vi går in med egna träningsupplägg för den här semestern då, så att han verkligen kör. För han har, tycker jag, kapacitet för att gå riktigt, riktigt långt och kunna spela på andra sidan här om man nu tar till sig och gör det. För det är en sak att ha kapaciteten, sen är det en sak att få fram den. Och då måste man börja träna och orka och våga pressa sig. För ibland tar det emot och det gör ont i benen, det gör ont i kroppen och man är nära till att spy lite grann.
Det är den gränsen han måste lära sig skjuta framåt. Och så är det för alla unga. Det är många unga som har det, men som inte klarar av att trycka det där framåt hela tiden. Det var det vi pratade lite om här, att han ska vara förberedd att gå upp i augusti. För han förberedd och redo att göra det, då kommer han få chansen också. Det är liksom upp till han att visa det. Men kapaciteten har han för att kunna gå till NHL om ja, 3 år kanske. Vad ser du på någon som spelar? Du har ju sett honom här i A-laget en del. Han var ju uppe och spelade en del matcher. Han är stark. Snabb tycker jag. Bra skott. Sen går ju allt det här att finslipa. Så han är ju trots allt en 96a. Sen lite fladdrig då. Och det är det som vi måste jobba med på att få ner. Men sen måste han få vara lite fladdrig också. För det är ju en AV-spelare. Men det är just det att han måste orka också göra det. Inte bara 10 omgångar. Det räcker inte för han. Han måste minst vara uppe i en 40-45 omgångar som han är bra. Sen kommer alla ha lite svackor i matchen. Men när de här svackorna kommer, då ska den lägsta nivån vara så hög. Så att inte... Ja, att inte han dippar då. Att han vet vad han ska göra när det inte stämmer för honom. Vem ska göra målen som Alvarez och Wiksten gjorde? Romano kommer att göra mål. Jag tror även McArdle kommer att göra en del. Jakob ska göra mål. Hetta kommer att göra mer mål. Storm kommer att göra mer mål. Jon Knuts kommer att få chansen här som vi pratar om att utveckla sig. Han kommer att göra mål. Jag tror Bergström kommer att ligga också där uppe mellan 10 och 15. Persson. Så det är många som, det är som du sa, att det är 3 kedjor som kan ja. Producera i princip. Ja. Och så då Heggis ska visa sina sniper-egenskaper. Ja, ja jag tror han kommer nog, jag vet inte vad hans personliga rekord är, men jag tror han har möjlighet att sätta dem i år. Vem ser du som lagets kapten då? Ja, det finns, vi diskuterar det, alla vi 4 tränare, även Patrik Sylvegård är med där, är också lite diskussionen. Vi har några alternativ här och det är ingenting som jag vill gå ut med nu, utan vi känner oss för här under sommaren. Sen så kommer vi inte att ta ut någonting direkt här i augusti, utan vi kommer att se lite grann. Men det finns alternativ och det ser bra. Ni provar alltså lite kanske under träningsmatcherna eller? Ja, det har vi inte tagit något beslut om heller, utan det får vi se där. Hur känns det när vi kommer tillbaka efter första veckan? Vad säger de att Kollar slutade spela hockey? Om vi ser honom som en ren lagkapten? Ja, han hade ju bra status i gruppen, nu månade mycket om spelarna, så erfarenheten var det många olika lag. Så men det är ju så där. Ibland så slutar man, ibland kommer det nya. Men han var ju omtyckt kapten av spelarna. En känslig grej var ju när Björk lämnade, ser du honom som ett tungt tapp i laget? Han hade ändå bra plus minus, spelade bra med Jensa till exempel. Ja, och sen plus att han var en Malmö-kille med Malmö, stort Malmö-hjärta, och tyckte väl han gjorde sin bästa säsong spelet utan puck, tycker jag. Riktigt bra i egen zon. Men det är ett tungt tapp för laget givetvis då. Ja, men det är som sagt så är det. Ibland kommer man inte överens och då går spelare, sen kommer det nya spelare, men det hör till. Du har en bättre backbesättning i år. Jag tycker på alla positioner, både målvakterna från början här med 2 bra målvakter. Backarna tycker jag ser bredare ut och bättre. Sen forwards tycker jag också att spetsa till där, plus i och med att vi har fått de spelartyperna, plus att vi har lite mer alternativ i och med att vi har fler right-skyttare. Många läsare till mig reagerar på att ni inte har tillräckligt med centrar, alltså att ni ska göra om Hetta till center, och Jon Knuts har ju inte spelat center tidigare så mycket, och Heggis gjorde sig mer eller mindre om till center förra året. Oroar det dig på något sätt eller? Nej, det gör det inte. De som har de farhågorna tror jag är sådana som ser hockey och ska ut på 90-tal eller kanske redan för 10 år sedan, att centern var
mer centerroll. Hockeyn går ju idag mot att det går snabbare, man ska vända snabbare, så det blir oftast att alla forwards ska kunna spela en position. Om vi vinner pucken ner i vårt eget hörn, så ska vi gå i vissa banor. Inte att centern ska varva ner som man gjort på 90-talet när Rydmark varvade ner, gick lite långsamt, backen stod bakom målet och sen passade upp till hand. Det går ju, nu försöker man ju vinna pucken, sen vända och gå så fort som möjligt utan att slarva med pucken. Och det är det hockeyns framtid går emot. Så det är inte så mycket, man ska inte titta så mycket på att centerpositionen måste göra som så, utan den som är hemma först med forwards, han ska veta vad han ska jobba med backarna där. Den som kommer in tvåa och forwards, han vet att jag ska åka hit och ställa mig. Den som kommer in trea, det är bara mer att man kan räkna nu. En forwards där är bra, då ska jag veta, då åker jag hit. Och det blir mer den totala hockeyn. Och det är sak samma, ligger vår center då, om man säger så, först och ska forechecka, så ska han få lov att gå och forechecka. Då ska inte han behöva åka ut på vänsterkanten som han gjorde på 90-talet, och det är därför Rydmark aldrig tacklades kanske. För han åkte och ställde sig på vänstersidan, för han skulle vara på det sättet. Och, utan nu ska han gå dit, andra forwarden ska se, den forwarden går dit, då åker jag dit och understödjer han. Tredje forwarden ser, ska jag gå fram eller vara med och hjälpa backarna att läsa av. Och det är mer där som hockeyn går mot, och om man tittar på NHL och de här landslagsturneringarna, så ser man att lag spelar så. Är de tillräckligt bra täckare då? Det var vi lite svaga på förra säsongen, och det är en bra fråga du ställer, och den kan inte jag svara på nu för eftersom inte vi har börjat, men det är bara att sätta igång och köra mycket tekning, stanna kvar efter träningen direkt från början av säsongen. Sen vet vi att Tunutt är bra att teka, Häggis kan teka på kraft. Hetta gjorde bra tekningar ibland, och så ibland så gick det inte så bra, så då ville han att någon annan skulle teka. Men Men det är någonting man kan träna upp, eller går det mycket på vilja och adrenalin? Det är både och. Tekning för mig är mycket vilja, och sen så vill man göra oavgjort, då ska man kunna göra det 9 av 10 gånger. Sen är det svårare att vinna kanske 9 av 10. Sen är det ändå teknik i det, för vi pratade om Rydmark innan. Han vann ju 9 av 10 på teknik i stort sett, för han var ju inte kraftfull direkt. Utan han var ju, hade stort blad och läste av sin tekningsmotståndare. Så det är nog både och det. Man kan träna på, man kan se, man möter honom många gånger, så han brukar göra si och så med. Så det är ett litet spel bland tekarna, de möter varandra. Nu är det nog kanske dags att avsluta det här snart, men hur mycket längtar du till det ska dra igång? Du ska ju givetvis få koppla av lite så först, men någonstans måste det väl ändå bubbla lite inom dig. Ja, det är klart nu, så fort du börjar närma dig här nu, gå in på semestern här och sätta igång isen där. Sen vet man, jag har spelat 23 år, varit tränare, jag vet inte hur, 13 år var det, att de första 2-3 veckorna är viktig, men det är sen när man börjar komma det månadsskiftet augusti-september, det är då det börjar kännas, nu börjar seriepremiären närma sig. Så det är mer redan nu att man längtar till serien istället mot träningsmatcherna? Nej, det är en uppbyggnadsfas som måste göras och det här, men det är just när man kommer det månadsskiftet, det då känner man, nu börjar seriepremiären. Nu kan man nästan ta på seriepremiären, Björklöven hemma här och fylla hallen förhoppningsvis, och då börjar det här riktigt tävlande. Och det blir väl för att jag blir äldre och äldre kanske, man behöver det riktigt, riktigt heta. Ja. Ni börjar med Björklöven hemma, ni börjar mot dem förra året men borta, sen har ni Vita Hästen, ni har en nykomling i första matchen. Hur tufft är det att möta en nykomling där i första bortamatchen? För det är ju deras första hemmamatch. Ja, men det var som jag sa förra året, jag fick ju samma fråga där förra året, Björklöven borta, det är ju fest, det är fullsatt där, och det var det. Lyckades vi vända, låg under med 2-1, 2-2, vann med 3-2. Fredrik Storm, va? Rusade fram på kanten. Jag tror jag hade sagt till han innan att Storm, nu är det dags att börja röra på benen. Så hoppade han in, fick han, så åkte han ifrån genom mittzon och satte han bort och kryss, va? Fan, ditt minne sviker inte.
Så, men det var ju en himla bra härlig inramning innan matchen där, fullsatt, och Björklund var tillbaka i högsta serien, och det kommer bli samma sak i Vita Hästen här i andra matchen. Det kommer säkert vara fullsatt, bra inramning, härliga matcher där, Himmelstad, Lundshallen. På 80-talet så mötte vi Vita Hästen, de satsar på att gå upp i elitserien också, så det är bra tryck i den hallen, det vet jag. Då ser vi fram emot seriestarten och önskar dig en jätteskön sommar. Tack så jättemycket, jag önskar dig detsamma.